Hej allesammans! Fredrik står här bak. Välkommen till en ny vlogg. Och den här 8 dagars, om jag räknar rätt, 8 dagars vloggvecka. Vi står just nu, som ni kanske ser, på ett väldigt, väldigt lugnt Arlanda. Och vi kom hit för några minuter sen. Fredrik ska nu då kolla om man kan checka in oss på en sån här självcheck-in, ni vet, grej, innan vi går igenom säkerhetskontrollen. Klockan är nu 9 på kvällen. Vi reser inte för sin natt 01:30, men vi körde bil hit, så vi är ute i väldigt god tid. Nu på dagen så har vi vaknat, gjort oss i ordning, lämnat hunden hos min mamma, jag har sagt honom redan, och kört förbi Gränna där min mormor bor och hjälpt dem lite, ätit lunch och så. Och sen nu har vi hängt en liten stund i Mall of Scandinavia innan vi kom hit till flygplatsen. Så nu är vi alltså inne på Arlanda och vi ska lämna våra väskor. Vi har ganska mycket, om jag inte ens har sagt det. Jag har inte sagt vad vi ska, Fredrik. Kan du berätta för dem vad vi ska? Vi ska till Thailand. Thailand! Vi ska till, jag är inte heller överens. Ska vi till Phuket eller Phuket? Phuket. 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 Ja, vi ska i alla fall dit. Det blir askul. Klart att ni ska följa med. Men vi hoppar in helt enkelt och vi ska checka in våra väskor. Och Fredrik vill ha mitt pass, ser jag, hela vägen där. Den finns här i min väska. Och sen så hoppar vi igenom, vad heter det? Säkerhetskontrollen och åker! Vi får inte riktigt checka in än, eller jo, checka in fick vi göra. Ja, vi får inte lämna väskan. Vi får inte lämna väskan än, för att det är lite för lång tid kvar till avgång. Så vi har bestämt oss för att, vad ska vi göra, Fredrik? Dricka en flaska champagne, tyckte Fredrik var rimligt. Ja, inte ett glas, en flaska. Kan du berätta för mig vad vi gjorde förrgår? För mina följare. YouTube har inte hört detta. YouTube har inte hört det. Nej, berätta. Vi har köpt hus. Ja, vi har köpt hus. Alltså det är ganska fort. Jag har pratat om det på min Instagram, det är inte så att det är en hemlis så. Men vi har köpt hus. Och vi kommer prata mer om det säkert under den här veckan. Det är därför jag tänker att vi droppar bomben ASAP. Ja. Så gör vi. Nu ska vi skåla och dricka champagne. Nu har vi snart druckit upp en flaska champagne. Vi har suttit här ganska länge nu. Vi får snart gå till säkerhetskontrollen och lämna våra väskor och det. Och då ska vi gå innanför där och hänga ytterligare en hel hög timmar. Ja. Klockan är typ snart, den är efter 10, ja den är 10:15. Och jag är skittrött. Kanske sen när vi sover, men det är många timmar tills vi flyger. Halvt före planet. Jag har i alla fall laddat ner, eller offlinat massa saker på HBO och Netflix och Disney och så. Så att jag har mycket att titta på. Men vi ska ta oss innanför i alla fall. Vi åt ju tidigare. Men jag tänker att vi får väl sätta oss och äta eller något för att hålla oss vakna. Innanför säkerhetskontrollen sen. Det blir nog bra. Det är inte så mycket folk här. Väldigt lugnt talande. Du sa att det inte går så mycket flyg den här tiden, eller? Det är jättemycket flyg. Nu står vi, vi har lämnat, eller vad heter det? Ja, men vi har gått innanför checkpointen liksom. Vi står nu och väntar på att vi ska få boarda. Klockan är 20:20. Vi är trötta som fan. Men det ska nog bli bra. Det är väldigt mycket folk. Det är bara vi, det är bara TUI-flyget som vi åker med som är här. Det är ingen annan som åker först klockan 06. Det är inga flyg, så kommer ingenting. Så det har varit väldigt lugnt här, men allt är typ stängt och vi är bara, ja, så. Men nu ska vi egentligen snart få gå på och förhoppningsvis sova lite. Ja. Nu sitter vi på flyget. Ja. Hej hörni, vi har landat. Vi är framme i Phuket nu, det allt har gått jättebra. Vi har inte sovit jättemycket, jag har typ inte vloggat någonting för att det är helt ohållbart på flyget. Det är så mycket folk och lite så. Men nu sitter vi i alla fall i våran transfer, vi har en taxitransfer. Så han håller på nu, de håller på att flytta i taxibilar tror jag, så vi kommer ut. Men vi har kanske 45 minuter på oss innan vi ska fram eller så, det tar väl en liten stund. För vi bor ju då på, jag kommer inte ihåg hotellet heter nu, men vi är Katta Beach i alla fall. Så är som lite. Hej! Alltså jag är så trött, jag har inte orkat vlogga någonting typ. Men bilresan gick jättebra, det tog typ en timme, Fredrik, eller lite mer än en timme. Och det gick jättebra. Vi har fått ett superfint hotell och vi har visat hela imorgon. Nu är det också helt mörkt ute, så det är ingen idé. Men vi har ju alltså swimmat rum. Så här ute då så är det pool hela vägen upp liksom till våran terrass. Så det ska vi ju såklart njuta av. Men jag vet inte vad du tycker om det här. Det är varsin säng. I och för sig stora sängar, vad är det här? 120 sängar eller? Ja, men det är det då.
110 eller 120 eller vad det var i standard. Men jag menar, det är ju inte en 90 säng, det är ju det. Men jag menar, vi skulle ju dö och sova i samma på sån här liten. I och för sig så kan man väl typ, vi kan väl i och för sig kanske dra ihop dem så man får lite, du vet, jag vet inte. Jag vet inte, inte så jättekul kanske, men jag tänker att jag kan inte dra det idag ändå. Det är bara så, jag gör inte det idag. Vi tar det imorgon. Vi tar det imorgon i så fall, så får vi se hur det känns i natt. Nu ska vi bara klä av oss. Vi måste äta någonting. Kanske äter vi bara något här på hotellet. Kanske går vi ut på gatan som är precis här utanför. Eller vad man ska säga. Bargatan som vi körde in på, eller vad man ska säga. I don't know. I'm tired. Imorgon börjar det riktiga vloggandet. Oavsett, nu så har Fredrik hittat menyn med room service på. Det brukar vi typ aldrig kunna göra, för att vi tar, typ, åker alltid typ till all inclusive hotell. Eller hur, Bubs? Ja. Men det blir gött, så nu ska vi beställa det. Och så under tiden det kommer så ska vi gå bada. Alltså jag vet att jag tar med er imorgon, men det här är min nya bikini. Den är från Monkey, den är jättesöt tycker jag. Tycker du att den är gullig, Fredrik? Kört, nu ska jag gå bada. Vi släpper upp våra väskor lite nu efter badet och bytte om till mjukisbyxor, lite mjukiskläder. Och nu kom maten, nu ska vi äta och sen sova. Hur gott ser det ut för dig då? Jättegott. God morgon hörni, första dagen officiellt i Thailand. Alltså jag måste visa er här ute. Jag gick ut på altanen nu, jag har bara dragit på mig lite kläder. Alltså kolla den här utsikten, eller från typ rummet eller vad man ska säga. Vi har alltså ett swim up rum då, så vi kan bada här precis. Det är alltså en full jävla pool. Alltså, lägg av. Och det är så fint. Nej men alltså, det är så fint. Alltså nu ska jag säga det då, att klockan är 9 på morgonen. Vi ställer klockan på en rimlig, vanlig morgontid. Och det är inte speciellt varmt än. Alltså det är varmt, men inte speciellt varmt, eller hur älskling? Nej, precis. Det är mulet. Men det är skönt. Men det gör ingenting för oss alltså. Mm. Vi kommer ju att dö den här veckan. Eller de här 2 veckorna, kan jag ju tänka mig. Men! Klockan är 09.00. Vad betyder det? Jo, vår riktiga tid är ju klockan typ 03. Så jag och Fredrik är ju inte superpigga direkt. Vi ska gå och käka frukost alldeles strax. Men vi har ju då redan bombarderat det här rummet. Det här är ju maten som vi åt precis innan vi gick och la oss. Och det är så. Så vi ska plocka upp lite bara. När vi har plockat upp lite såsen så ska jag visa er hela. Vad ska vi säga? Kolla. Skitsamma. Hela lägenheten tänkte jag säga. Hotellrummet. Som en liten tour. Men nu ska vi bara plocka upp lite där. Jag ska göra mig lite i ordning. Sätta ansiktet lite. Och så ska vi gå äta frukost. Blir det bra, Bubs? Det blir bra. Fan, lite snorig alltså. Ja, asen kör vi för 100% hela natten. Ja, då är det det då. Utmärkt. Blir man verkligen förkyld av asen? Är det inte en myt? Spelar ingen roll. Nu står jag i badrummet. Vi har plockat upp alla saker typ. Jag har ställt upp mina necessärer här. Jag ska bara snabbt tvätta av mig ansiktet och göra någonting med håret. För att det är lite flötigt, men eftersom vi är så trötta idag så kan jag gissa att vi kommer att ligga i poolen lite senare. För att vi kommer inte orka. Vi ska säkert ut på något äventyr idag. Men vi kommer inte orka något enormt stort. Den här är ny. Så är det med det. Jag ska ge er en liten rundtur sen som sagt, men nu ska jag bara tvätta ansiktet, fixa upp håret lite, solskydda, givetvis. Och sen så ska vi åka, eller gå med den, och äta frukost. Jag vill bara säga det nu innan vi går ut genom dörren, för nu måste vi gå med skatten av frukost. Jag köpte den här när vi var i Grekland tror jag, och sen så testade jag den aldrig. Och sen så blev det inte av i höstas, så jag tog med den. Det här är alltså Lara köpte precis mineral solskydd i SPF 50. Med färg, och kolla, alltså den här kommer ju obviously inte funka för speciellt många, men för mig. Fredrik bara, det ser ut som att du har foundation på dig. I like that. Det här är alltså Fredriks frukost. Han har tagit en specialgjord ramen, lite juice och diverse varma. Jag har också tagit alla juicer för jag kunde bestämma mig vilken jag vill ha. Och sen äter jag då som en 12-åring. Om ni har tittat på någon vlogg när jag någonsin har varit någonstans, så vet ni att våfflor, pannkakor och så är min favorit. Frukt såklart. Alltså klockan är ändå 03 typ för oss, eller 04 nu då. På natten, så jag är inte jättehungrig, men den här vattenmelonen var helt sjuk, älskling. Sick var den, ska du veta. Mm. Nu skulle vi gå från hotellet, och då så pekade en utav han som körde framme. Han bara, vill åka med ner, så nu åker vi en liten golfbil. Ner för
vad ska man säga, alltså hela det här hotellet ligger lite på en höjd liksom, eller på en höjd och sen ner igen liksom. Så ja, nu ska vi åka här för fullt. Släng inte kameran, Margareta. Jag och Fredrik stannade precis på första koffershoppen här. Jag bara, jag kommer somna snart. Vi drack ingen kaffe till frukosten, så ja. Vi gick bara lite på gatan och tog en liten kaffe. Jag tog en frappe, Fredrik tog en lemonad. Innan vi ska gå runt lite mer. Vi gick in på vad vi tror är typ en supermarket. 7-Eleven är det. Är det 7-Eleven? Ja, det är det. Och kolla den här. Godishörnan. Det var bara precis innanför dörren. Är allt det här masker, tror du, Fredrik? Jag tror det. Face care står det. Okej. Okay. Time to shop. Får man köpa skönhet första dagen, Fredrik? Använder du det? Så du köpte. Åh, gud vad du är tråkig. Vadå använda? Mm. Alltså. Det här är alltså bara en liten 7-Eleven. Det här är en asiatisk grej, älskling. Att det är så mycket... Alltså, mat du kan värma här. Förstår du? De här kan du lägga i en pott här, liksom. Det är väldigt koreanskt också. Eller det har de mycket i Korea. Det kanske är bara asiatisk grej, jag vet inte. Alltså, det är väldigt mycket folk och väldigt mycket bilar. Men det är ju morgon, det märks ju att folk inte riktigt är ute än. Vi går mest på strosar och utforskar lite. Vi orkar inte så mycket annat. Vi tänkte att vi skulle försöka hålla oss igång och pigga tills vi ska äta lunch. Och så äta lunch iväg. Och sen åka tillbaka och bada, eller hur, älskling? Ja. I alla fall så vi har tänkt, så får vi väl se hur det blir helt enkelt. Men det blir nog bra. Det finns ju väldigt mycket mat och väldigt mycket roligt att titta på hela tiden. So exciting. Mm. Fredrik är trött. Oj, kolla här. Det här måste ju vara typ som en bargata. Alltså, kolla, det är bara barer här hela vägen. Eller hur, älskling? Ja. Han är trött. Vi får inte så mycket Fredrik-content idag. I dagens vlogg. Det kommer imorgon. Eller övermorgon om jag känner Fredrik rätt. Vi har gått in på någon liten sidogata här. Både jag och Fredrik börjar bli helt slut nu. Vi ska försöka hitta någonstans där vi kan ta en liten drink. Och sen ska vi käka lite mat. Sen ska vi gå tillbaka och vila slash bada. Eller hur, Bubs? Ja. Ja. Nu har vi gått in i ett fruktstånd lite. Vi satt och tog en öl. Jag tror inte jag vloggade något där. Nu ska vi köpa lite frukt. Fredrik kollar i en... Heter det drakfrukt på svenska, eller? Drakfrukt. Och mango. Och här finns det lite mini ananas och så som vi ska köpa till hotellet, tänkte vi. Okej, vi köpte all den här frukten som vi visade för 130 baht, så typ, vad sa du? 30 spänn. Ja, 40. Ja. Och det här är en durian, säger man så? Ja. Och vi har bett lite om att få, alltså de skär upp lite här, ser ni? De står och skär upp all frukt som man ber om, men vi tog med våran frukt oöppnad, men vi ska ta med lite durian och smaka. Jag har aldrig gjort det. Hade du smakat alls? Jag har smakat durian chips. Men ja, men inte... Inte det är en sån här. Men det är ju den frukten som luktar värst i hela världen. Och det luktar inget. Du får inte lov att ta den till hotellrummet. Nej, men det är kul att du säger att det luktar illa, för att han står ju här och skär bakom. Det luktar ingenting. Så illa, jävla illa kan det inte lukta. Vi ska se om det är gott. Okej, nu har vi gått till lite lugnare gata, lite såhär vid ett hotell. Fredrik, kolla på öppna plaster nu. Jag får lukta. Alltså, det doftar ju typ som lite sur ananas typ. Och det luktar ordentligt. Ja, precis. Luktar inte illa liksom. Nej, gör det inte. Men det är en kärna i, eller? Ja, det är en kärna i. Så jag äter runt. Ja, den är ganska slimy alltså. Okej. Okay. Nu förstår jag dock lukten. Ja. Inte äcklig, men inte heller god. Undrar om det här är lite som typ fermenterade grejer, att man älskar det när man har lärt sig det, eller vad man ska säga. Ja. Men Det var lite slimy för. Hade den där varit i någonting, typ en fruktsallad, då hade jag ätit den. Får jag få se kärnan? Plocka ut kärnan i. Alltså då hade jag ätit den. Men nu när jag bara står här och jag inte speciellt, alltså så. Den sitter fast. Mm. Då känner jag inte att jag måste äta upp den. Men Nej. Den var inte äcklig. Nej. Absolut. Men jag tycker framförallt inte att den luktar speciellt illa. Nej, så är det. Nu ska vi börja röra oss mot hotellet. Ja. Och vi ska äta någon lunch på vägen hem. För vi måste testa någonting mer nu, eller hur? Yes. Ja. Nu går vi äcklig. Vi gick in på en restaurang här. Jag och Fredrik. Vi beställde mat, jag glömde visa er menyn. Oj vad det blåser här nu, det blir kameran sur. Men vi tog, Fredrik tog, vad tog du? En limefish. Aha, var det en fisk med lime på? Ja, lite chili och koriander kanske. Ja, vill du berätta för, nu vet inte, nu brukar inte min kamera följa med så ofta när vi äter thai-mat hemma i Sverige.
Men kan du berätta alla den stora chocken av vad jag beställt? Kyckling med röd kull. Och? Papajasallad. Ja, gott. Ja. Så nu ska vi vänta på maten här. Oh, kolla Fredriks fisk. Papajasalladen och riset. Och jag har då röd curry. Oh my god, are you excited? Åh, gud så gott det ska bli. Låt oss äta. Mm. Får vi se första smaken, älskling? Kan vi göra. Hur äter man ens? Är det benen kvar? Ja, allt är bra. Oh my goodness. Bu eller bä? Bä. Bra. Nu. Åh, oh, gud, vi är så trötta. Vi ska ta ett snabbt bad nu, sen ska vi gå och vila en stund. Vi är så varma, vi gick förbi 7-Eleven innan nu, köpte lite dricka och lite så. Så vi har här på hotellrummet. Sen ska vi gå och lägga oss och vila. Klockan är ändå, vad är klockan? Thailändsk tid? Ja, nu har jag inte klockan på, men alltså, två. Strax efter två. Ja, strax efter två någon gång. Och ja, vi är trötta som fan, men vi ska ut i poolen lite nu i alla fall. Och sen har vi sagt att vi sätter timme. Två timmar vilar vi. Vad heter det? Två timmar vilar vi från att vi lägger oss i sängen. Ja. Inte från att vi somnar. Nej. Utan jag tror att det blir bra. Alltså vi kommer inte överleva annars. Bara 10 minuter. Ja. Och sen vila. Mm. Mm. Så blir det. Oh. A magic. Kolla, det är vattenfall här, Fredrik. Är det vattenfall? Ja. Det var inte igång när vi kom i natt. Vad mysigt. Får du i och bada, min vän? Oh my goodness. This is beautiful. Plumsy, plumsy. Vi har vaknat till liv nu. Vi låg i sängen prick 2 timmar. Det var jätteskönt, eller Fredrik? Ja, det var jätteskönt. Ja, jag sov i 2 omgångar, men det var skönt. Det kändes lagom också. Nu är klockan 17 typ. Vi har smörjt in oss alla de där grejerna. Och nu ska vi gå till poolen där baren finns. För nu ska alkoholintag riktigt nummer 1. In i kroppen. Så vi håller oss vakna idag. Mm. Nu ska vi gå till det där poolområdet. Fredrik sa att de hade happy hour mellan 17 och 19. Då är det 2 drinkar för 1. Så det ska vi testa nu. Se om de är några goda på området. Ja. Åh, trött ändå. Det är väldigt, väldigt lugnt. Men det är inte jättefint väder idag. Alltså det är ju ganska molnigt. Det är väldigt varmt och skönt, men det är väldigt molnigt. Så frågan är om folk gör andra saker. Men det ser fint ut. Ska jag ju bada medan Fredrik fixar drinks. Det är skönt i vatten, Fredrik. Är du säker på att du vill bada? Jag ska bada. Jag kommer strax. Dricker drinkar. Jobbigt. Ja. Det är nog inga uppvärmda pooler överhuvudtaget. Utan det är nog bara soluppvärmt, tror jag. För att det är, alltså det är jätteskönt i vatten, men det är inte så varmt liksom. Hur är det, eller? Ja, det är nog 25 grader. Vattnet 26. Jo, men tror du att det är uppvärmt? Nej. Nej, tror inte. Jag tror inte heller det. Inte så här års kanske. Nej. Okej, så jag har duschat nu och jag har ställt mig utanför våran ytterdörr. Jag har öppnat den, jag står ute i hallen liksom, eller vad man ska säga. Där allas hotellrum är. Och nu tänkte jag visa hur det ser ut. Städet har varit här lite grann. Men vi sov när städet skulle varit här, så de har bara typ dragit till våra sängar och så. Och jag och Fredrik är ju naturligt stökiga människor. Så, det kommer för allt att vara grejer överallt. Så ser det alltså ut om man stänger dörren, vänder jag på er. Ska vi se, så är det en stor garderob. Vi har hängt in allting och lagt in alla våra saker i den här garderoben då. Sen så precis till höger så är det en, vad heter det, en dörr, eller vad ska man ska säga, en snurrdörr i badrummet. De här dörrarna kan man öppna helt om man vill bada typ med utsikten. Men det är ett badkar. Jag har precis duschat nu då, för 2 minuter sedan. Så ja, här har jag bankrat upp lite, du vet. Jag vet att jag är en overpacker, men jag använder också allting. Vill jag säga, jag har min necessär här från My Molly Menti, tandborste aldrig utan min Oral-B, lite blandad hudvård. Fredrik har ställt upp till lilla han har, om ni undrar varför Fredrik inte har så stor del i mitt badrumskåp hemma. Så är det här varför, där vi med några tvättpods om vi vill handtvätta något. Solskydd, den ska stå här borta, men det vet inte Fredrik om. Aldrig utan evig, men jag har jättemycket solskydd med mig såklart. Stor, stor spegel. Sen är det då, duschen har en sån här sky-grej. Det var inte världens tryck i den här, men that's fine. Det är ett litet sitthål här om någon vill sitta på toaletten samtidigt som man duschar. Jag har ju såklart, vi fick dem här, eller vad ska man säga. Det stod shampoo, balsam, oj, ni syns inte ett jävla dritt. Shampoo, balsam, duo fanns här.
och shower gel. Men jag har ju såklart, det här är min lilla, jag får testa den här serien för övrigt. Det är Hydro Rush ifrån Amika. Jag älskar den här serien, den orangea till mitt hår. Men ibland kan jag uppleva att det är lite för mycket fett, eller vad man ska säga. Det här är deras fuktserie då, jag tror att den är ganska ny. Och leave-in balsam är ett absolut måste när jag är på semester, annars blir mitt hår dunder trött alltså. Lite snowfray. Okej. Och sen har vi då såklart toalett, är bara en dragdörr. Toalett, skölja rumpan, slänga papperskorg, papper i papperskorgen. Kolla, de har vikt den där lilla, ser ni, lilla toapappret. Okej, okay, så går man ut igen då här till det vanliga då. Här är det, ja, här har vi ju slängt all skit då. Pågående chips, mina solglasögon. Kimi! Här har jag lagt mitt smink, det kommer jag inte använda mycket. Jag funderar dock på att sminka mig idag, vi får se vad vi hinner innan vi börjar bli hungriga. Drinkarna vi håller på med just nu, här under finns det ett kylskåp. Det är ju lite så här då, där ser ni också utsikten. Här sitter Fredrik och jobbar lite grann. Hej. Hej. Så här är det då, det är det här jag menar med att vi har varsin säng. Jag tycker det är jättekonstigt, men jag och Fredrik bestämde oss för fuck it. Vi är inte personer som sover så här på varandra när vi sover ändå. Så. Ja, det blir bra. Vi lever med det. Och sen här då är uteplatsen. Och poolen då rakt ut. Man har en liten sån här. Och det är rummet, hörni. Större än så var det inte. Inte lika stort som Zanzibar, men däremot så väldigt, väldigt fint. Det här är ju inte ett, vad är det, trestjärnet eller? Alltså, vi fick ju boka det som fanns. Och det här är jättefint. Jättefräscht. All personal har varit jättetrevlig hittills. Så. We are very happy about it. Så är det. Nu ska jag klappa på mig. Nu ska jag bli lite klar nu. Sen ska jag få det gå. Ut och äta. Jag har inget överdrivet mycket skönhet med mig. Men jag har med mig lite olika parfymer och så. Jag brukar gilla att, vad heter det? Knyta resor till vissa parfymer. Jag tycker att det är en mysig så här grej, så varje gång jag använder parfymen hemma sen så påminner det mig om resan. Jag testade en ny deodorant och jag insåg att det är ett skit, en skitdålig grej att göra när man åker på semester. Bara dess och bara dess. Jag tror att jag tar lite, jag tror inte jag gör så mycket hudvård nu för jag kommer göra det sen. Det är jättemolnigt och klockan är ganska sen så jag skippar solskydd, men jag tar min Cosutic-kräm som är med SP 50, så det är ett solskydd. Jag kanske inte kör riktigt fullt lager, men jag behöver ändå återfukta mig efter duschen. Och sen så slänger jag på lite nattmask innan jag går och lägger mig. Den här är för övrigt ljuvlig. Men nu ska vi i alla fall bara sätta upp tofsarna igen i håret. Kan inte ha någon lugg framme när det är så varmt. Så lite smycken kanske, och sen går vi. Alltså ursäkta, de här örhängena. Jag klickade hem dem ifrån Edblad precis när jag åkte. Ja, men de är så fina. De är så fina. Jag är ju inte så mycket tjej, säger alltid. Men jag använder ganska mycket örhängen. Och de här är så fina. Jag länkar dem nedanför om ni, om jag kommer ihåg det. Annars får ni påminna mig. But it's really pretty. Nu ska vi dra. Fredrik och jag har precis beställt varsin drink. Vi gick bara några, alltså vi sitter så här lite på en platå. Vi gick bara några minuter ifrån hotellet och stannade och tog en liten drink. Det är inte så mycket folk ute än, men de skulle börja live musik snart för klockan 19. Ja. Så vi stannade, vi börjar med en liten drink och sen ska vi hitta lite mat senare. Vi kanske tar något litet så här bara snacka på när vi sitter här. Men klockan är ändå bara, eller vad är klockan ens? 20? Nej, 7. 7? Det var inte så mycket. Så vi äter kanske mat lite senare, vi får se hur det blir. Det är i alla fall ganska pretty cool in here. Ska se om ni ser någonting. Nej, det gör ni inte. Hur så? Jo, supercool. Fredrik, smakade den här nu. Kiwi Delighten då, älskling. Ja. Det där var passionsfrukt någonting. Väldigt fräsch. Och en hemma, eller inhemsk sprit. Ja, just det. Vi, det är vad vi tror är typ deras vita sprit, eller vad man ska säga. Genomskinliga sprit. Var den också god? Den var väldigt god. Wow, jag ska så smaka. Fredrik säger att det här inte är en 2 centiliters. Oh, var det inte, men den var god. Den var god. Jag sa precis till Fredrik för 2 minuter sedan att jag inte fått någon färg alls idag.
Jag tror att jag ljög. Det har varit soligt hela dagen. Vi har inte varit ute så många timmar i solen heller. Mest i sängen. Vilken tyckte du nästan? Han var jävla god. Båda vet goa. Men båda gick absolut. Jag älskar dig när de har... En blomma. En blomma är det. En blomma. Alltså vi var så jävla tråkiga. De hade så stora thailändska rätter så vi tog bara en liten nachos nu. Med drinken så att vi orkar gå en bit sen. Få lite i magen. Få lite i magen. Akta alkoholen. Smakar du? Så skeptisk. Vad gott. Här är typ som en stor night market. Ni ser där. Kata Walking Street Night Market. Vi gick förbi här på dagen och då var det helt... Då var det ingen här liksom. Alltså det var stängt. Och nu är det full igång. Och det är så härligt. Det luktar så gott här. Jag och Fredrik bara, vi går runt lite grann och ser vad som finns. Och sen vänder jag mig om. Det finns att göra så att säga. Oh my god. Och det här var liksom bara, vad har vi gått? I aktiv takt om vi hade gått det. 10 minuter max. Ja. Max från hotell. Max. Wow. Okej, låt oss gå in här då. Eller? Vill du ha mat först? Nej, nu gör vi. Vi går in här. Fredrik, det är ett jävla kackel här inne. Ja. Det är mycket folk, men vad serverar de där vid sidan? Kackelackor. De har en hel meny med stekta, eller vad de nu är. Insekter. Insekter, ja. Det står att man inte får filma, så nu gör jag det såklart. Goals. Okej, okay, det här är Fredriks middag. Och kostade typ 300 baht, alltså typ en hundring, eller Fredrik? Ja. Och det här är min soppa, grön curry, kyckling, 30 svenska kronor. Vi har beställt en papayasallad också. Också typ sådär. Det kostade 80 baht tror jag. Och den, det är mindre än 30 spänn. Låt oss äta! Åh, nu fick vi papayasalladen också. Den är enorm. Okej, Fredrik ska se hur stark den är. Vi har verkligen märkt att den varierar i starkt. Men nu bad vi om stark. Har den stark? Nej. Ah. Nej, det gör inget. Magen, vi kommer ändå fritera magen inifrån älskling. Jajamän. Mm-mm. Ibland är Fredrik inte att lita på heller vill jag säga. Nej. Nej. Det var inte starkt, så den här gången kan vi lita på Fredrik. Det är inte alltid säkert att man kan det när det kommer till starkhet och sånt. Lite mer skapar. Den här lilla påsen som Fredrik har här. Det är alltså något av det starkaste jag ätit i hela mitt liv. Det är bara så här lite sås i hela hans fisk. Och den är så stark så det är bara... Åh gud. Vad god den här papayasalladen var. Jag säger det, kommer ni någonsin till Thailand, beställ en papayasallad till allt ni äter. För det är gott till allt, alltid. Okej, jag skulle inte gå in i några såna här, vad ska man säga, riktiga butiker nu. Men här finns alltså en Watsons som min vän sa är typ som deras Kicks eller vad man ska säga. Så vi ska gå över här nu och... Titta lite där inne. Nu har vi tagit en tuk-tuk. Jag har också köpt en liten pannkaka för jag behövde en efterrätt. Nu ska vi tillbaka, vi är fortfarande så sjukt jetlaggade. Så vi ska till hotellet nu och ta det lite lugnt, kanske bada lite. Innan vi går och lägger oss. Åh, vilken första dag i Thailand! Och med det hörni så är den första vloggen för den här... Fantastiska vloggveckan, jag är helt övertygad om att vi kommer ha en fantastisk över. Tack för att ni kikade idag. Det blir, om jag räknar rätt och mitt mood är rätt och Fredrik inte är arg på mig. Okej, jag bara skojar, han är aldrig arg på mig. Okej, han är lite arg på mig ibland. Så blir det 8 vloggar i sträck. 8 dagar nu så kommer ni få 8 vloggar. Om allt går som det ska och jag hoppas att ni är taggade på att titta. Nu står jag i vårt badrum. Jag är trött. Inte så farligt, men jag är trött och Fredrik är och byter om till badbyxor. Jag ska byta om till badkläder, vi ska bara ta ett supersnabbt liksom här ute i våran swim-up. Sen hörni, ska vi gå och sova, titta på en film och sova. Hoppas att ni har tittat om den här lilla vloggen. Jag är övertygad om att det kommer bli betydligt mer spännande och roliga framöver. Så syns vi snart.